Det som att Jesper är med en gaming setup och det här är typ fjärde försöket för att den blir för lång och för dålig. Så nu tänkte jag skita i allting förutom det här. Det är det enda jag kommer snacka om är min dator, vad jag har för tangentbord, mus, typ headset, ljudsystem och skoldator, Macen då. Men jag har bara PC 250 gig, Xbox, vanliga vita, 60, 32 tums TV, HDPVR. Ja, det är mest jag har. Sen spelet till PC, det är jag inte prata om nu, det är för att ta en annan video. Men, då är min dator här då. Först kan jag börja med Macen då, det är en skoldator. En 2,3 GHz i5, 4 GB RAM och sen är det inget speciellt, eller ingenting speciellt egentligen. Det är bara en bra jobbdator liksom. Sen här, tycker jag pengar av min farmor och faster som var här igår. Det är måndag jag gör den på i alla fall. Så fick jag 5 eller 800 kronor av dem sammanlagt. Sen så kommer då köpa Battlefield 3 Premium Edition till PC med de här pengarna. Mitt tangentbord är ett HP-tangentbord som jag fick med till den här datorn. Som är en gammal dålig dator helt enkelt. Som har typ GT 315 grafikkort, 4 GB RAM, typ Intel Platinum om det finns, nej, eller dual core någonting, processor, någon gammal skärm. Min nya dator som har kommit till senare. Här har vi då min skärm, en, jag tror det var 24 tum, men det verkar inte vara det. Men jag har ingen aning om det är, men en Philips, den har en skärmlösning på 1440x900. Det är en TV egentligen, men jag har inte riktigt råd med en ny skärm, så jag får spara till det. Men ja, mitt headset är Turtle Beach Air Force PX21. Jag köpte det för 500 på Elgiganten. Det är jävligt bra. Ja, nu ska de starta upp och stänga min dator. Men ja, det är sjukt värt det. Här har vi min musmatta. En SteelSeries som är komplett. Jag fick med den till datorn. Musen är en Trust GXT14 Gaming Mouse. Och mitt ljussystem är Hama någonting. Det är inte jättebra, men det är inte jättebra, men det funkar för mig. Jag kan spela upp en låt där, dollar, dåsen eller någonting. Så får ni höra hur det är. Det är, man kanske inte har jättebra, men inte jättebra heller. Ja. Ja, det är helt okej för mig liksom. Jag lyssnar ofta i de här. Och det här är såhär internetgrej. Routen går till den och så får man fler liksom typ. Eller jag tror det i alla fall. Men min dator, en i5-3570K processor, 16 GB RAM, Gainward GTX 670, 2 GB, chassit är R4 någonting. Det är stort, datorn väger 22 kilo, det är stort och ja, ljuddämpat i alla fall. Här är ljudmaterialgrej. Här, och så är det mycket plats för fläktar. Här fick du med en fläkt, här. Du får plats en här under. Du får plats två på toppen och en här på sidan där, om ni ser. Där. Sen får du plats ett under och ett på baksidan. Och det var där man fick med ett. Och nätaggregatet är på 600. Jag tror moderkortet är det här. Ja, det här är moderkortet. Z77AG43. Och det är Windows 8 på den då. Men det gör inte så mycket. Men om ni har en fråga om min gaming setup, eller mitt setup, eller mitt rum, eller vad ni vill, så det är bara att skriva en kommentar, så svara på den så fort jag ser den. Jag kan bara visa spelen här till PC innan den stängs av, om jag hinner. Assassin's Creed 3, MV2, MV3, Far Cry 3, Need for Speed Most Wanted, Saints Row the First, Skyrim. Sen här är GTA, men det fuckade upp så jag tog bort det. Men ja, det var allt för min setup-video. Som, tack för 250 subs lite i förväg, för jag ville verkligen göra setup. Och jag kan tacka för 240 subs. Och ja, det är sjukt nice, så tack så mycket. Och subscribe igen om ni inte redan gjort det. Så syns vi i nästa video. Ha det gött tillsammans, hej då.